Okej, situationen är som följer. Det har blivit natt, vädret har blivit lite värre. Blue Four förväntas inte flyga just nu. Red Four ser sin chans att slå till mot ett viktigt mål. Under tiden som vi lallade runt med våra bombkapslar och skapade rubriker i Aftonbladet så bestämde sig Blue Four för att i skydd av marinbasen sätta upp en signalspaningsstation. Det var bara det att 5 minuter efter det kom ju vi och sprängde marinkårsbasen åt fullständigt helvete. Så den är nu relativt oskyddad. Det är bara det att vi kan inte riktigt se den. Vi har ett bra förmåga att kunna navigera oss dit, men att se själva målet kommer att bli svårt. Därför kommer Fitter 1, som flygs av Airfix, att ha lysbomber. Airfix ska således belysa målet åt mig och Vision. De kommer att använda attackraketer. Det gör det dessvärre relativt viktigt att hålla sig inom visuellt avstånd av Airfix också. Så att vi har en ungefärlig, så att vi vet vart målet är någonstans. Jag förväntar mig inte att det här målet kommer vara lätt att se. Frågor? Jag kommer göra så att jag kollar den brytpunkten som är på mål och sen är det där jag kommer lysbomba. Låter vettigt. Kan du upprepa det? Det bröts lite grann där. Alltså på brytpunkten kommer du att... Jag kommer ju lysbomba på målbrytpunkten så att säga. Ja. Det är planerat att så ska ske. Och målet, det är samma idag, det är fyran. Samma område, men det borde vara brytpunkt 4, ja. Jag ska kolla. Jag har glömt hur man får upp den saken nu så att jag inte ljuger för er, men det borde vara brytpunkt. Bör ju vara det. Ska kolla om jag skrivit det i briefingen. Nej, det hade jag inte. Yes, men Det ser jag på F10-kartan om inte annat. yes, är herrskapet redo? Ja. Jag är redo. Då sätter vi igång. Jag rekommenderar ju att man slår på cockpitbelysningen. Som sagt, vädret har blivit lite värre om ni tittar i den händelsen att ni tittar ut genom rutan. Men alltså, var är belysningsknappen till frontpanelen? Jag har bara sidopanelerna. Då har jag sidopanelen. En scrollhjul. Vad sa du? Det finns ju tre stycken scrollhjul. Det är lite svårt att se för du har ett som är precis under handtaget. Ja, där. Ja, men det där. Och sen så har du Ja, två där var stycken det. som sitter på varandra. Ja, tack. Det var det där tredje. Det var det där tredje. Varför var det där tredje Bra. någonstans? Jag kan också behöva en. Ett litet som är precis rakt under handbromshandtaget där. Sen så har du två stycken, den där tårtan där är ju två stycken, så du har ett Ja, hjul tårtan har jag fixat. ovanpå sig. Man har ingen sån här floodlight på instrumentpanelen va? Jo, det ingår ju i... Fuck. Där har vi den. Nej men jag hittar av någon anledning fortfarande inte för centrapanelen.
Jag har fullständigt glömt bort vart den finns någonstans. Ja, det får vara sådär. Om man går från flotten så... Ja, det finns ju bara liksom två stycken. En längst bak, en liten. Ja, som den, det står belysning på. Den styr ju frontpanelen. Nej, jag har hittat den som styr sidopanelerna. Jag har inte hittat den som styr frontpanelerna. Ja, men den sitter bakom den. Bakom den? Att där... Det var ju... Jäkla helvete att försöka nå den, ja. Nu ska jag bara vrida den lite till då. Det är den lite för lång. Så, klar. Men visst får du också bara som klockorna bakgrundsbelysta? Nej, det finns ingen belysning som lyser på själva instrumentbrädan. Nej, okej. Men det finns ju belysning i sidan som lyser upp sidopanelerna. Ja, jo, den är på gång. Ja. Nej, men det är bra för mörkerskenet om inte annat. Det är det som är tanken som... Jag kommer ju säga så här, jag kommer antagligen stänga av då. Jag släcker lampan också så det är extra stämningsfullt här. Alltså snacka om att det förstärker allting. Fitter 2 klar att köra. När Fitter 3 anmäler klar så taxar jag. Har vi poddar idag nu också? Nej, vi har i princip bara anfallsvapen. Ja, man ser inte ens vad som hänger på. Jag ska kan tända något mer kanske. Mer fålljus. Så att säga. Ledljus. Så. Så. Den verkar klar. Jag har en motorvall. Ja, den. Nu ska vi se. 4. 912,2. Ja, just det. Är det Q4? Vad sa du? 912,2. Om det är intressant att se hur det här kommer gå egentligen. Men det är i alla fall vacker omgivning att flyga i. Om vi ens tar oss till banan när vi är på samma ställe. Ja. Alltså, att stå på marken är jag inte sådär jätteorolig för. Jag var helt ärlig. Ja, jag har taxat ut ur hangaren. Vilket håll kör du åt? Det hållet. Inte riktigt vad jag hade planerat. Okej, kör på det. Gud, vilket väder. Alltså, verkligen. Tog ni vänster? Ja, jag var också lite förvånad över det, men flight lead bestämmer okay. Så då kan jag köra ut alltså. Det går inte att komma ut på plattan om man kör höger, då får man köra runt hangarerna. Ja, men då står vi inte på samma ställe va? Där ser jag. Ja, bra. Ja, där ska jag hamna.
Jag försöker fånga någon av blixtarna, men jag tror att jag får fånga det på videon efteråt istället. Så jag kan liksom fånga frame by frame. Alltså en screenshot med den här upplysta cockpiten just nu och en blixt skulle faktiskt vara jäkligt snygg. Precis då så fick man det. Ja, alltså... Ja, här blir ju ett äventyr. Alltså det ser så jävla snyggt ut det här. Jag får väl hoppas att... Vision, ungefär nere vid ditt högra knä så har du flygplansbelysningen om du skulle känna att du vill ha den. Jag har slagit på några i alla fall, jag vet inte. Det är kanske bara jag som blir bländad av... Jag har formljus, formations, led och inte lanterna. Ja, då är det bara jag som inte ser någon. Det var lanternerna jag tänkte på. Ja, det är julgransbelysningen. Ja, jag kan tända den i och för sig. Så. Är Stingers snubbarna kvar? De har bestämt sig för att... inte stå på en ödslig bergstopp i det här vädret. Svaret är nej. Faktum är att vi förutom möjliga fordonstransporter i närheten av målet förväntar vi oss att det här målet är fullständigt oförsvarat. Det finns inget luftvärn, inget flyg, ingenting vad vi vet. Som sagt, möjligtvis att de försöker förstärka målet med att patrullera i närheten av det, men i sådana fall är det med dedikerade markfordon, knappast liksom. Det skulle vara Strikers eller Bradleys. Okej, Airfix får äran att köra countdown. Yes. När Vision känner sig redo. Bromsar på. Vision redo för... Bromsar på. Tre, två, ett. Vision roterar. Väljer inställ. Jag går ner till zon 1. Du efterbränningskammaren, Airfix? Nej, jag är fortfarande på zon 1. Okej, då har jag kommit lite för långt bort från dig. Det är någon som flyger med ställen ute och jag flyger... Det är, jag vet inte, jag flyger förbi någon nu. Ja, det är min... Nu har jag tappat. Nu jag fäller in i ställen. Det var det som...
Det var där det som... Ja, jag ligger efter Vision nu, så jag hakar på som ligger då. Nu kommer jag bara följa. 12 km. Stig, Vision, stig! Ah, det där och... Oj. Ah, det är så mörkt, det är så mörkt. Och jag såg det hända också, det var verkligen bara stig, Vision. Damn. Ja, ja. Ja, men det här är ju inte... Till och med X-Plane är ju lättare att flyga i mörker. Jag ska försöka ta ikapp till Airfix då, så... Ja, gör det. Ska vi gå runt och landa och... Nej, men nej, jag vill se det här. Det är bättre att vara spectator alltså. Kör ni. Det blir spännande. Alltså, jag har fullständigt tappat visual på... Nej, där, jag har det nu. Oh, ja. Jag ska flyga lite snabbare, se om jag kan komma ikapp dig. Det är vansinnigt. Svänger mot Bertil 2 nu. Jag har uppfattat, jag kommer vara tvungen att... Då gör jag helt enkelt så att jag svänger på brytpunkt Bertil 2 helt enkelt. Kill himself, ja. Så, då ligger jag mot Bertil 1. Och Bertil 1. Bra, jag har Bertil 2. Alltså det krävs helt andra kunskaper att navigera i sånt här mörker. Man måste ju nästan ha igång den här terrängfärgaradan. Den är väl alltid igång typ. Eller ja, alltså terrängvarnings... Nej, men den här radarläget. Altitude. Jag har ingen aning om vart Airfix kan befinna sig nu. Jag befinner mig på väg mot brytpunkt 2 i alla fall. Så. Jag är 28 km från brytpunkt 2. Jag är ungefär runt 32 km därifrån. Så jag ligger aningen efter dig, vilket egentligen bara är bra med tanke på att vi ska inte ligga så nära varandra egentligen, utan du ska ju fälla lys. Alltså, vilken prestationsångest det är på mig att leverera raketerna rätt nu också. Det vore väldigt roligt om du lyckades fullt ut med lysbomberna och så träffade inte jag med raketerna. Jag ska lägga upp den här på YouTube, för det är rätt kul att se sen hur ruskigt vilsen jag blev alltså. Fullständigt. Ja, men alltså det är... Det finns en anledning till att instrumentflygning är så instrumentalt, no pun intended. Så är det så. Än så länge verkar inte vara större bekymmer med drängen i alla fall. Man får ju hålla utkik. Nej, men det där med ställen var intressant, för att jag var övertygad om att jag hade fällt in mina. Det hade jag ju uppenbarligen inte. Jag är fem från B2. Yes, Shure ligger mot B3. Jag har inte sett den brinnande flygbasen nu, så jag antar att...
Jag tror jag ser dig faktiskt. Det ligger lite högre upp än vad jag gör, men... Tror du jag hade autopiloten igång, så jag tittar, ser jag ingen hud och undrar vad fan den är. Då ser jag på horisonten att nosen är på väg uppåt, liksom. Du är på väg uppåt i alla fall. Ja. Vision, om du fortfarande är som spectator, kan du gå in i FDI-kartan och bara bekräfta att... Eller nej, det behövs... Nej, kolla. Nu har jag den här vanliga visningen, så jag har inte lika bra som er. Nej, men jag insåg precis att jag kan själv köra en liten halvfusk via F10 för att bekräfta att vi ligger okej till. Ni har ju rätt bra höjd nu. Nu är det lite tryggare på... Det var inte terrängen jag menade. Det var liksom så att vi ligger mot målet. Men jag insåg ju att jag hade lagt till ett litet riktmärke i form av att det blir bombade förra uppdraget fortfarande brinner, liksom, trots vädret. Eller ett slags simulerade bränder. Det innebär att marinkåren som är där får köra väldigt mycket brandövningar. Liksom deras straff för att de fick BK-90 i skallen. Och jag följde faktiskt Eriks råd. Det fanns tankfordon där. Det var bara det att... en viss person inte fällde sina BK-90s över dem. Kanske borde gett det uppdraget till Erik istället eftersom han frågade om dem. Ja, kunde ju ställt ut dem lite överallt. Låt som en brandfara. Exakt. 8 kilometer till B3. Jag ligger ungefär fortfarande 5 km efter det ungefär. Alltså tar ni er hem efter det här då, ja, det är imponerande. Alltså ta mig hem är jag inte så orolig för. Instrumentflygning är ändå relativt förhållandevis enkelt. De sakerna jag är orolig för är det första att inte träffa med Arak. Och det andra är att Okej, då går jag in mot mål. Jag tror att jag ser dig där framme, så. Betoning på tror. Och det andra är att flyga rakt in i en liksom berg. Typ. Okej, jag ligger mot B4. Jag slår över till... Oh, det borde jag inte gjort. Ah, ja. Vi har... jag ser det brinnande klockan 1. Shooter tar höjd för... Oh. Banbelysningen på Betty är ju tänd också. Det gick inte iväg något, va? Nej. Om det gör det så ser jag det inte. Manövrera försiktigt nu, Erik. Jag gör så här, jag går tillbaks till B3. Testar och går om igen. Jag har fattat. Shooter kan bekräfta att han inte ser målet. Det faktum att jag vet ungefär vart det är betyder inte att jag ser det. Nej. Ja, exakt 4 G. Jag ser dig.
Nu. Nu gick du iväg. Får vi bara vänta tills vi får den belysningen vi behöver då? Där! Tada! Jag ser målet. Jag ser det igen, jag ser målet. Men de där lysbomberna kommer inte vara akt... Ja, nu! De ligger ju perfekt, Erik! De ligger ju fan med helt perfekt! Sweet! Okej, okay, då var det min tur då. Att misslyckas. Raketen är iväg och de går för högt. Nej! Träff! Full träff! Fucking hell, full träff! Virtuell high five genom mikrofonen! Snyggt! Och jag får bra video också. Och jag var så övertygad om att de där skulle gå högt. Åh, herregud, vilken jävla känsla alltså. Attackraketerna har aldrig varit min forte. Nice! Nice som fan. Då är det bara en sak kvar då. Ja, jag går ut mot B5 nu. Yes, Shooter ska köra aktpost för B5. Kör du EBK, Erik? Ja. Ja, jag ser dig, fan. Den är bra som ledstjärna. Läng över Nevada strand. Ja, B5 är ju annorlunda för dig än vad det är för mig, så mitt navigationssystem har antagligen gått bonkers. Men jag ser dig där framme, så jag försöker ansluta på dig då. Okej, jag kör inte så fort just nu. Du borde se mig zooma förbi. Du borde se mig zooma förbi dig snart. Vision. Mm. Vet du hur man använder FDI-kartan för att ge en vektor? Jag kan kolla. Det finns ett mätverktyg där som du kan använda. Ja, jag ska hitta dig hemma. Jag inser att jag har hamnat runt molnen och är helt jäkla lost. Vars vill du ha vektor till? Hemmabasen. Jag går på F6 direkt. Eller B6. Rakt norrut. Jag stod också över till B6 och då fungerar det mycket bättre. Så. Navigeringen verkar fortfarande ha något visst värde. Just det, jag ska stå över navigeringen till nav också, så att det, eller siktlinjesindikator till nav, så att den inte är på attack längre. Ja, kurs... ja, men noll, då är du där i stort sett. Yes. 0 eller kanske 357. 40 nautiska mil. Uppfattat. Blutpunkt 6 ligger... Ja. Det borde funka. Fast ja. Alltså jag har ingen aning om vad jag har för angle of attack just nu. Jag använder liksom external views för att försöka till att jag inte flyger rakt ner i backen liksom. Och det är fel sätt. Nej, men det är fel sätt att göra det på dessutom. Instrumentflygning handlar om att titta på instrumenten, din förbannade idiot. Men funkar inte gyron då? Gyrohorisonten? Jo då, det gör den.
Nej, men Vision, att krascha under dåliga förhållanden kan hända vem som helst. När jag var ny flygkadett så att säga i DC, så hade bara liksom mindre än en månad. Då var det en person på Master Arms som snickrade ihop ett uppdrag åt oss. Och då flög vi tre Viggen och så helt plötsligt dyker upp en MiG-21 och plockar honom. Och sen så flyger nästa kille... Nej, förlåt. Först så flyger instruktören in i ett träd och krockar. Sen så kommer en MiG-21 och plockar den andra rookien. Vilket lämnar mig ensam att flyga in på målområdet. Vi slämmer med bomber, och bomber har alltid varit liksom det jag är bra på. Ja, det... Men alltså ändå, jag är orimligt glad över att raketerna gick så väl. Därför att jag brukar missa med mina attackraketer. Du kommer att bli glad när du ser... Jag ska lägga upp bevismaterialet sen, jag har det på filmen. Så... Ja, men det har jag också. Jag har ju... Okay. Jag livestreamar ju så. Sen så har Attackview som kommer att vara väldigt intressant. Jag vill gärna se vad du fick, för jag såg inte så där mycket. Jag var tvungen att... Nej, men alltså, det var så jäkla nice när jag såg liksom dina bomb... Först tog jag dina lysbomber och så tänkte jag, fan, de faller för fort. Jag kommer inte hinna se. Sen så såg jag, bra, då vet jag vart målet är. Jag behöver bara visualisera vart målet är, typ. Och sen... Det var ju så rätt på, verkligen. Ja, och sen så stannar lysbomberna där och jag liksom bara, yes! Alltså, verkligen... Och då var ju all press på mig att faktiskt leverera också. Ja, ni kommer ju att ta er hem. Ropa inte hej. Du vet hur mina landningar är. Ja, jag har ju passerat dig. In field, 2-1, inbound. Kanske se en brinnande vårdkase som var jag en gång i tiden. Ja, precis. Led vägen hem. Där är ju en bana, vilken är det? Jag måste kolla. Det är väl inte den banan som du var nära på att landa på tidigare, va? Nej, jag tror inte det. Det där kan vara Tonopa. De har lampor igång. Ja, har de lampor igång så är det nog Tonopa. Men jag tror att det är Erik som i sådana fall har tyggat dem. Det är säkert, jag har ju anropat dem och sagt inbound, så... Ja, jag är ganska nära. Jag ser Erik i alla fall, eller jag tror att jag gör det. Yes, jag har passerat initiation point för landning i alla fall. Tänker du landa nu så lägger jag kurva lite så länge. Jag ser inte fältet. Jag ser dig, men jag ser inte fältet. Så du kan gott landa. Om jag stänger av autopiloten så kanske det är lättare att styra. Vilka var det? Det var inte... just det, nu vet jag varför den inte dykt upp. Jag ser det som manövrerar lite grann. Antagligen. En flyger ganska stilla och en manövrerar. Jag håller på att bränna lite fart. Nu så är det Erik. Nu tror jag att jag ser någonting där. Nu ser jag fältet. Jag tror att jag ligger för högt. Truder fäller ut ställ i alla fall. Ah, great. Jag hade glömt att stänga av den förbannade ficklampan. Inte den ficklampan, men liksom stora ficklampan, om ni vet vad jag menar. Så. Det är inte så bra att belysa en massa vatten runt omkring sig om... Nu Erik, ska du klara det hem till fikat? Min siktlinjesindikator vill inte gå in i landningsläget. Aj då. Ja. Du ligger ju rätt bra ändå. Jag tycker ni borde kunna ta det här visuellt, båda två. Ja, det gör jag i princip. Det är bara det att jag... Nu har jag faktiskt lärt mig att använda skiten också. Snyggt. Det här är ju perfekt. Ni gör det ju perfekt idag. Jinxa det inte nu, för guds skull!
Men varför vill inte... Nej, jag kan inte få den att slå över. Det kan vara någonting jag missat, men... All right, Shuru kommer in för landning. Ja, det är snyggt. Du också kommer ta det här. Jag behöver då känna att... Jag inte. Jag behöver ha lite mer fart bara. Kanske lite mer gas. Ja, jag är på väg. Jag har röd lampa i cockpit. Jag har reversatorn igång, så gasen är ju inga problem. Så på så vis. Yes, jag är för tidig. Ja, du är hemma. Reversatorn är igång! Hade jag överlevt så här långt, då hade jag bara haft taxningen att oroa mig för. Den har man fick lampan till. Snyggt jobbat, båda två. Alltså, jag är förvånad. Airfix, kan du göra mig tjänsten av att lämna fick lampan på så att jag vet vart jag ska taxa någonstans bara? Det är uppfattat. Jag tog första tillgängliga taxiway och så tar jag de som ligger till vänster. Okej, okay, så Charlie höger, sen vänster. Ja. Tjusigt. Jag ser dig. Du kan släcka huvudficklampan nu. Det fanns en ledig hangar bredvid dig, eller hur? Mm. Bra. Da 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 da. From the depths of hell in silence, cast their spells. Explosive violence, Russian nighttime flight. Oh fuck! Jag får backa lite. Jag är ändå sjukt imponerad, för det här var en svårighetsnivå som jag, ja, är sjukt imponerande. Jag har inte misslyckats ännu, tack så mycket. Ja, du är hemma. Nu blir det fika. Tomma Arak-poddar. Så skönt. Shooter stänger ner. Ja, där avslutar jag. Det här kommer faktiskt att bli en någonting om jag lägger upp på YouTube som jag faktiskt inte har sett någon lägga upp nästan. Alltså det är för att det kanske är så svårt att se, men det är inte många som flyger i mörker.